Välkomna till Malmen utanför Linköping, klassiskt Saab-territorium där vi idag ska ta en titt på den här skönheten, vilket givetvis då är Saab 17. Vi ska börja med att se till att vårt akterhjul inte är låst. Vi ska slå ifrån bromsarna. Vi ska fälla ner våra klaffar och sen så ska vi förbereda för start. Eftersom utsikten från cockpit är fullständigt vidrig så tänkte jag helt enkelt starta den här fågeln utifrån. När vi väl är i luften så ska vi börja sätta kurs mot Bromma. Vi drar försiktigt på mer gas här. Det är väldigt viktigt att vi dessutom inte låter propellen dra iväg med planet, som jag nästan lät göra där. Propellen kommer nämligen vilja dra planet åt sitt eget lilla håll. Och det är en aningen frustrerande upplevelse. Men vi är i luften. Ställ upp. Klaffar upp. Rör av motorn sådär någorlunda bara. Och sen så kan vi börja flyga mot Bromma flygplats. Japp. Så radiokommunikationen sköts automatiskt på den punkten. Allting ser okej ut. Vi kanske stiger lite till och vi har Linköping och motorvägen där nere. Det är några gånger i livet man har stått på Malmen och tittat på just gamla Saab-reliker som flyger där. Men vi ska i alla fall ta oss mot Bromma idag. I denna fina gamla maskin. Och det kommer bli en flygning på ungefär 30 minuter. Vi får se hur mycket av den ni får se. Det kan vara så att jag klipper lite i det hela beroende på hur mycket jag har att säga. Vi har Linköping precis nedanför oss. Och allting ser bra ut. Lite... Så vi stiger någorlunda och tar lite mer höjd till vi börjar närma oss Stockholm. Sådär ja. Radiotrafiken är avklarad för den här gången. Och vi kan ju börja prata lite om det här förlagan till planet som finns på Microsoft Marketplace för ungefär 150 svenska kronor. Lite mer om man justerar för... Ja. Saab B17 är alltså Saabs första egendesignade plan, om man nu kan kalla det det, med tanke på att det designades med hjälp av utländska ingenjörer som visste lite vad de gjorde. Planet var lite för sent med tanke på sin design. Designen påminner mer om förtidskoncept som Fairy Battle och motsvarande, som inte visade sig långlivade alls under andra världskriget. Men i alla händelser, det är ett snyggt och ståtligt flygplan som kom i tre olika varianter beroende på vilken motor man satte i flygplanet. Det kom således i Saab 17A, B och C och fanns i både spanings- och bombvariationer. Ungefär 300 stycken av dem tillverkades över åren och i svenska flygvapnet började de fasas ut någonstans runt 1947-48. Men däremot så flög de i både Danmarks och Etiopiens flygvapen därefter. I svenska flygvapnet, när jetepåken hade börjat, så var de vanliga som målboxerare. Det vill säga de boxerade målen som andra flygplan då skulle skjuta på. Vi kommer att fortsätta vår väg mot Bromma flygplats här.
och försöka se till att vi inte glider allt för mycket ur kurs. Men det kommer bli en fin flygning upp mot Stockholm. Framförallt med den här solen här så har vi definitivt ett fint väder att flyga i. Om jag skulle ge det här flygplanet något betyg så här preliminärt in i flygningen, så skulle det vara att det är ändå relativt lätthanterligt när man väl kommit upp i luften. Den starka motorn och planets konventionella profil gör det till, ja, lite segt skulle jag säga. Men inte nödvändigtvis en utmaning för dem som kanske är van vid de lite större passagerarflygplanen. Vad man måste ta hänsyn till, det är den lite starkare motorn som kommer vilja dra planet åt sitt håll, och sen så får piloten se till att vara väldigt aktiv med att trimma planet hit och dit. Det kommer vara värt att behöva trimma om planet nästan efter varenda motorjustering. Så att i en sån här flygning där vi egentligen bara ska rakt fram, så är det inte allt för svårt egentligen att hantera planet. Men jag skulle definitivt säga att för att man ska kunna släppa spaken i det här flygplanet behöver man vara väldigt aktiv med trimmen. Men jag skulle inte säga att det här är ett sånt plan där du vill släppa spaken. Det kan relativt fort gå åt skogen. Ut genom fönstret så har vi Bråvalla och Norrköping och Bråviken. Det är lite frestande att ta en titt och se om vi kan hitta mitt landställe där jag var som barn. Men jag tror inte vi har riktigt nått Viro ännu. Jag tror också att om vi tittar lite mer åt det här hållet så borde vi egentligen hitta Kolmården snart. Men den intressantaste aspekten med det hela är att jag rent formellt skulle kunna navigera hem enbart genom att följa motorvägen. Men så kul ska vi inte ha det. Vi ska försöka hålla oss till att flyga över dessa vackra skogar. Och helt enkelt fortsätta upp mot Stockholm. Men trots detta så har vi ändå en relativt fin dag här. Molnen är inte allt för mycket i vägen, trots att vi har valt att lägga vår flyghöjd i ungefär samma höjd som dem. Vår flyghastighet är ungefär 400 km i timmen just nu, vilket är sådär lagom fort. Vi kommer behöva sakta ner innan vi börjar närma oss Stockholm i alla fall, för att kunna ha en acceptabel fart inför inflygningen. Där har vi det. Jag valde att ta lite av en omväg. Tänkte att det kunde vara en intressant tanke att faktiskt gå och ta en titt på gamla barndomstrakter. Och vi har alltså krigsfält Björkvik här framme. Och från Björkvik borde det vara en relativt smal sak att hitta fram till Viro. Inte för att jag tror att jag nödvändigtvis kan göra det rakt av, men vem vet. Björkvik var som sagt ett av Försvarsmaktens krigsflygfält som senare blev ett sportflygfält. Jag vill minnas att det nu för tiden är ett flygfält för mest modellflygplan, och också att Björkviks Folkets hus ligger i närheten. Men om vi tittar ner där så verkar det snarare vara byggt mer i linje med krigsflygbasen i alla fall. Om än utan de depåer som ska finnas där. Vi kan stiga lite till och se vad vi hittar i området. Vi ska inte till Skavsta dock, så jag tror att vi helt enkelt avbryter jakten på landstället och fortsätter upp mot Bromma i alla fall. Men flygningen går
lugnt och försiktigt. I det här vädret så kan vi gott ta lite sidospår här och var. I alla fall har vi inte blivit utskällda av ATC för att vi väljer att göra det. Så vi kan lika gärna bara njuta av det här sörmländska landskapet och ta den tid det behöver för att komma upp dit. När det är sådant väder som det är utanför, stormen Pia, snörask och kallt och snöblandat terräng, så känns den här sommarkänslan faktiskt helt okej. Det är nästan så att man blir lite varm bara av att flyga i den. Planet är nästan perfekt intrimmat och jag har inte ens rört gasreglaget just nu. Vilket jag känner ger en fin balans mellan att ha ett plan som är dugligt att flyga och ett som är... I brist på bättre ord, jag vill inte att ett plan ska flygas av en dator. Jag vill ha ett flygplan som känns att det är ett flygplan, om ni förstår vad jag menar. Jag vill att planet har lite egenskaper. Jag vill att planet beter sig. Jag vill att planet... att man behöver respektera vad planet är för någonting. Så nu tänker jag, för att testa gränserna lite, öka gasreglaget här. Och jag tänker försöka mig på lite manövrar. Det är nog bättre att vi gör eventuella test av manövrar här snarare än att vi gör dem över Stockholm, där en krasch kan få fatala konsekvenser. Framförallt mot mitt eget rykte. Jag har kraschat tillräckligt mycket i Stockholm som det är. Vi ska gå in på lite lågflygning över den här sjön. Och eftersom vi inte vet riktigt vart den där sjön slutar, så kan det lugnt ge ett intressant resultat. Vi ska försöka att inte dippa vingen allt för nära sjön, utan vi ska helt enkelt försöka få ett dugligt resultat av lågflygning. Det är här man märker att planet har en hel del massa som det dras med. Planet gillar nämligen inte riktigt att dras hit och dit i olika snabba svängar. Utan planet föredrar egentligen den slags flygning, vid lugna flygning upp mot Stockholm som vi hade tidigare. Det förvånar mig inte med tanke på vad det är för sorts flygplan. Men det är intressant att se att planet faktiskt behöver respekteras. Det går inte bara att få det här planet att göra vad som helst utan att ta höjd för att planet kan tänkas ogilla det. Vi ska se om vi kan göra en Immelmann. Nu har jag glömt, det är inte en Immelmann. En Immelmann är någonting annat. Men vi ska se om vi kan göra en roll längs vår egen axis. Det kallas formellt sett för barrel roll, men jag vill minnas att det egentligen har ett annat namn. Och det viktiga när man gör en sån roll, det är att nosen ska alltid vara uppåt. Om nosen inte är uppåt så händer det ni såg där, att planet tappar i höjd och manövern ser helt enkelt inte lika graciös ut. Vi ska se om vi kan göra om det där. Egentligen ska man inte göra det där på allt för låg höjd. Vi ska dra av på gasen lite också. Vi ska kolla så att våra... Just nu så där. Då har vi... Wow, wow, wow. Typiskt. Nej! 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 Jag vet inte om ni uppfattade vad det var som hände. Men den där kraschen var i... på alla sätt och vis självförvållad. Det var nämligen jag som dessvärre i brist på bättre ord flög sönder mitt flygplan. Jag ökade farten, jag gjorde en massa manövrar jag inte borde och jag hamnade rakt i smeten på grund av den. Men jag tänker så här, vi tar henne in för landning så får ni se hur det går till i alla fall. Men jag ville visa den här delen också för att visa att det där planet har karaktär. Alltså jag skulle säga att det har nästan mer karaktär än vad jag skulle vänta mig för ett plan
som bara kostar någonstans 150 spänn på Marketplace. Men vi tar henne in för landning så får ni se det också. Så, då är vi i luften igen, strax över Farsta strand och sjön Magelungen. Någonstans där nere har vi ett av Sveriges första kärnkraftverk. Men vi bryr oss inte riktigt om det, utan vi kommer helt enkelt att försöka fälla ner våra landningsställ. Och helt enkelt använda landningsställen i ett försök att sakta ner flygplanet något. Det här skapar så pass mycket drag att vi kommer att behöva trimma om planet rätt rejält. Dessutom ska vi titta på fartindikatorn där. Och den säger dessutom att vi saktar in rätt rejält. Vi börjar närma oss 200. Och 200 är då maxfart för vindklaffarna, vilket kommer vara relativt viktigt när vi tar oss in för landning. Om vi tittar mot Värtahamnen där så ser vi en av Silja Lines färjor på väg in. Och det verkar också som vi har ytterligare en färja på väg in utanför Fjäderholmarna samtidigt som en färja försöker sticka. Så hela skytteltrafiken med färjor verkar ha satt igång rätt okej. Nya Söderstadion och Globen har vi där nere och Årstabron precis framför nosen. Vår inflygning kommer ta oss in över Södermalm och vi kommer också att ta den vägen in till Bromma flygplats. För er som tycker att Stockholm ser betydligt bättre ut än vad det har gjort under tidigare flygningar över huvudstaden. Ja, det gör det. Orbix har släppt ett Bromma flygplatssätt som kostar någonstans runt 250 kronor. Jag hade lite pengar över och tyckte att om jag ändå flyger över Stockholm större delen av min tid kan jag lika gärna investera i det. Och jag kan inte säga att jag har ångrat det, utan det är en utmärkt version av Stockholm vi har här. Den är inte helt perfekt, men det behöver den inte vara. Den behöver bara vara bättre än vad den var tidigare. Vi har skatteskrapan, vi har de flesta av kyrkorna modellerade. Vi har Årstabron modellerad. Och de har då lagt extra fokus på många av de vägmärken som finns på inflygningen till Bromma flygplats. Men de har också verkat gjort en hel del för att försöka fixa så att stan i allmänhet ser presentabel ut. Höga Lidkyrkan har vi där framme. Sen så har vi kommer också passera närheten av Västerbron. Och vi ska göra en justering där. Sen ska vi också stänga av vår flight assistant som säger vart vi är på väg. Och sen också kommer vi helt enkelt in över Hornstull och Höga Lid. Och så har vi Västerbron nedanför oss. Den av Tåström så omsjungna Västerbron. Vi har också Benskrapan här framme och Marieberg. Så jag antar att just nu så sitter det en hel del personer i de här pressbyggnaderna och undrar varför i helvete vi håller på och flyger så nära deras byggnader. Men det är därför att jag inte håller koll på vart i helsike jag är på väg. Så när vi kommer in över Fridhemsplan och Torhusplan så har vi Tranebergsbron här framme. Även Tranebergsbron är fantastiskt modellerad, även om större delen av Kristineberg inte är det. Vi har nu sikte på banan vi ska försöka landa på. Och vi kan tänkas behöva dra upp gasen någorlunda för att ta oss över Tranaberg. Så, klaffar fälls ner och i och med det att klaffarna fälls ner så faller vår maxfart rätt rejält. Men det betyder också att vi får tillräckligt mycket mer lyftfart för den låga hastighet vi flyger i. Det betyder också att vi behövde dramatiskt trimma om flygplanet. Därför att helt plötsligt bestämde sig flygplanet för att de skulle kasta sig upp i luften i och med det den
den ytterligare ytan luft som kommer under vingarna. Bauhaus och Citygross har vi där borta. Och som ni ser, området kring Bromma flygplats inkluderar också tvärbanan och den nya tvärbanans station. Vi ska dra av lite mer på gasen. Vi ska försöka se till att det här blir en landning man kan minnas. Där nere har vi Max. Vi ska inte äta där när vi har landat. Max är skitäckligt. Jag har aldrig någonsin fått en varm burgare där. Och jag antar att Max aldrig någonsin kommer sponsra min YouTube-kanal. Så jag känner mig trygg i att dissa Max sådär öppet. Jag menar allvar, jag går hellre till McDonald's eller Burger King. Och aj, det där var... planet tyckte inte om att vi dissade Max. Planet tyckte absolut inte om att vi dissade Max, för vi har precis glidit av banan och det här kommer inte sluta väl. Oj, en sista flygning! En sista flygning och en vedervärdig landning. Okej, så Max fick sin hämnd och vi har lärt oss att jag ska hålla mig borta från propellerplan. Men det kommer förhoppningsvis inte bli något problem, därför att nästa flygplan jag visar upp för er kommer inte ha en propeller. Jag lovar.